Tidigare har flera av programledarna vittnat om hatet de fått på sociala medier och dylikt. Som nyhetsuppläsare har även Rania utsatts och berättar nu i en intervju med Aftonbladet om en mycket läskig period i livet. Det var en person som utsatte både henne och andra profiler för grova kränkningar och hot. Det gick så pass långt att det blev rättegång. Det kom bland annat ett brev med bajs till TV4-receptionen. Han skrev hemska brev där det bland annat stod att han hade placerat en bomb under min stol som han skulle detonera med en fjärrkontroll. Efter det fick vi lära oss av TV4 hur vi ska tänka och att man ska vara medveten om sin omgivning. Jag fick också åka taxi i ett halvår för att vara på den säkra sidan. Men det var innan man visste vem personen var, det var en skärande period. Nu är det mest lite äckel här och där, säger hon till Aftonbladet. Rania berättar för tidningen att hon upplevt hat precis som många andra, men upplever sig ändå vara någorlunda skonad. Jag har klarat mig rätt bra. Men det finns alltid någon enstaka person som hör av sig då och då, men jag har lärt mig att inte gå i polemik med sådana människor. Om någon skriver något olämpligt på Instagram mer än en gång så blockar jag den personen.